tillbaka i tiden. 1913 gick Nobelpriset i litteratur för första gången till en författare utanför Europa. Nämligen Indien, Rabindranath Tagore. Babel åkte till ett monsuntungt Calcutta för att söka dikters djup och höga syftning. Det här är inte tävlingen om värsta håret. Det är mötet mellan två av 1900-talets största tänkare och Nobelpristagare. Mellan vetenskap och religion, mellan öst och väst. Mellan Albert Einstein och Rabindranath Tagore. Bilden hänger på Tagore-museet i Calcutta. Det var i det här huset Rabindranath Tagore föddes 1861 och här dog han 80 år senare. Däremellan han har blivit symbol för visheten från Österlandet i hela västvärlden och Nobelpristagare i litteratur 1913. Vårt sällskap är Mrinali Nigosh, student och Tagore-fan. Hon börjar med att visa oss rummet som tillhörde Tagores hustru, som också hon hette Mrinali. So this is the room where his wife... And that's her. That's her. But how come you were named after her? My parents are fans and admirers of his works. So it was a wish of my mother especially to name me after her. Tagore is really a part of Bengali identity right now. In the way that, you know, we are raised listening to his music, to his songs, and we read his books, his novels, his short stories, his plays. So we are raised on him. Literally. And so it's very difficult to kind of study him from an objective point of view, because it's studying a part of yourself in a way. Tagore var den första icke-europé som fick Nobelpriset i litteratur. Och när beskedet kom var det en sensation. Bara några månader tidigare hade hans verk för första gången översatts från bengali till engelska. Och det var han själv som stod för översättningen. Gitanjali, eller Sångoffer, hette boken. Det är en diktcykel om livet, naturen och kärleken. Kring mitt livs mittpunkt, älskade, dansar ljuset. På min kärleks strängar, älskade, spelar ljuset. Himlen vidgas, vild far vinden fram. Det skrattar över jorden. När Tagore hämtade priset 1921 togs han emot som en rockstjärna i pressen. Akademiledamöterna Heidenstam och Karlfeldt var hans värdar. Sven Hedin bjöd på middag och prins Wilhelm översatte nästa bok. Här tar han in på Grand Hotel i Stockholm och åker sedan till Uppsala för att möta ärkebiskopen. År 1921. Vi ser Sveriges ärkebiskop Nathan Söderblom i sällskap med 1913 års Nobelpristagare i litteratur, den indiske diktaren Rabindranath Tagore. Två nu bortgångna andens stormän som kunde mötas på samma våglängd för att använda modernt och profant klichéspråk. I 8 år hade Tagore måste uppskjuta sitt Nobelföredrag, men nu hade han hållit i Stockholm. Sin mission såg han i sina strävanden att ena östen och västen, och om Nobelbelöningen hette det. Det pris jag erhöll från Sverige ödes icke bort på min egen person. Jag hade som individ ej rätt att använda det. Jag anslog det till barn och studerande i Österlandet. Jag har säkert mött spåren av den Söderblom och Indiens Tagore i tankar och önskningar. Idag är Tagore nästan bortglömd i väst, men i den bengaliska delen av Indien är han ständigt närvarande. I mångmiljonstaden Calcutta pryds busshållplatserna av Tagores porträtt med citat ur hans verk. Det är Tagores sånger som spelas vid övergångsstället i väntan på grönt ljus. Och statyerna av honom är många. Han är den enda i världen som skrivit två länders nationalsånger, Indiens och Bangladesh.
För att förstå hans storhet måste vi tänka oss en blandning av en nobelprisad poet som Thomas Tranströmer, en samhällsreformatör som August Palm och en folkkär trubadur som Evert Taube. Rohini är en av Indiens populära Tagore-sångare. Hon har gett ut flera skivor ihop med sin pappa och hon syns ofta på TV. I don't even remember when I first started learning Tagore's music. I used to listen to Tagore's music everywhere at my place all the time. So I just started singing Tagore songs. That was a very not really never no. Calcutta är Indiens första universitetsstad och betraktats som landets intellektuella centrum. Böcker finns överallt. En hel gata, College Street, rymmer bara bokhandlare. Vi säljer lot of this book? Lot of. About 30% since it's on the call. Okay. Both in Bengali and English and other languages. Mm-hmm. Sometimes I feel depressed, so I just sing the same songs of the call. Can you sing it to me? Till och med i filmindustrins Bollywood har Tagore satt sina spår. Hans pjäser har filmatiserats flera gånger och den största kvinnliga Bollywoodstjärnan Sharmila Tagore är faktiskt en av hans släktingar. Hennes farfars far var Rabindranath Tagores bror. You know, the Tagores were always very distinctive. They wore different kind of clothes, they ate different kind of food and there was always an aura of being, it was something out of the ordinary. They were not like, they were sort of trendsetters in many ways. To have this surname as Tagore has been a great privilege, both personally and professionally, obviously. But, there is no way I'm claiming to be, he was a giant and he made so much. Det regnar oavbrutet när vi är i Calcutta. Det är monsunperiod och det var Tagores favoritårstid. Många av hans dikter handlar om det underbara, livgivande regnet. I regniga julis djupa skuggor vandrar du med tysta fjät. Förtegen som natten och alla väktare undflyr du. He loved this season, and it comes not only in the songs that he composes on monsoon and this season, but even in his like other works, the metaphor of the rain, the cloud, it keeps cropping up from time to time. It's part of our culture, really, because the rain means, good, that agricultural yields will be good, it will help the farmer. Because when I read that, someone is like the shadow of the rain, then I feel you must be a terrible person. Yeah. But it's not. No. Shakespeare's poem, for example, shall I compare thee to a summer's day? And we think that, summer, it's terrible, it's hot. How can you compare the person you love to summer and think that it's fair, it's beautiful? That's exactly the kind of cultural, lost in translation, really. Men Tagore som samhällskritiker då? Ja, han var nära vän med Gandhi och stödde hans befrielserörelse mot det brittiska styret, men delade inte hans syn på nationalism. Tagore var en tidig miljöaktivist och idag, när rubrikerna i tidningarna ofta handlar om övergrepp mot kvinnor i Indien, då hade Tagore säkert greppat pennan. Tagore would have been furious if he would have been here right now, because he has been one of those pioneers who used to always talk about improvement in women's lives in India, bringing them out of their prison,
there's so much more to do. There's so much more that we need, you know, in society, from society. And that, I think, Tagore would have supported that struggle that we have to continue and carry on. He wanted to bring it, to make it a casteless, classless kind of, I know it's a very Marxist concept, but that was his concept, that everybody's equal. So what about these rickshaw drivers, for example? Can they use Tagore? They don't know his views. They don't know about it. Because should they? They should. Hur har ni det med Tagore? Kan ni er Tagore i akademin, Peter Englund? Jag kan inte säga att jag kan honom som ett brinnande vatten, men jag vet att... när han fick Nobelpriset så var det faktiskt väldigt mycket värre från Heidenstams förtjänst. Mm. Att han låg bakom det, alldeles ny i akademin, så dånade han in där med ett höganäskrus runt halsen och sa pang. Ja. Skulle det gå idag? Han är ju död. Kanske inte. Kan Sara Danius dansa in med en favorit som redan nästa år får priset i litteratur? Nej, det kan man inte. Man måste faktiskt ha förekommit på korta listan en gång förut för att det blir betalt för komma i fråga. Ja, jo, det finns en sån regel. För att man inte